Skulle du kunna gå in på lite grundslag bara så att man får en bild av vilka olika typer av slag man kan använda som konga-spelare? Mm. Det är nu jag ska säga så här. Det finns 5 grundslag, för jag kommer inte ihåg hur många det finns. Mm. Men då har du öppna. Sen har du stängd släpp. Öppen släpp. Sen finns det ju massa såna här. Jag gjorde något sån här förut när vi spelade. Jag har typ aldrig gjort det i mitt liv. Jag vet inte. Corona. Signaturslaget. Ja, precis. Och sen har du hela den här split-hand-grejen. Just det. Och du kan använda båda händerna. Det kan vara fett att använda som en... Det är ofta när man spelar med... Om det är stort... Alltså en arena eller så här. Då är det så här, du kan inte... Mycket sådana här fippel försvinner. Speciellt om du har någon crispy Emanuel Hailemarian på gitarr som står och fipplar de där 16-delarna. Då blir det lite redundant. Just det. Så istället för att spela liksom, så kanske du bara spelar. Ja, just det. Och då får du en hand över till något annat liksom. Alltså, eller traditionellt det liksom. Just det. Det är oftast mer nytta, så att det är inte... Alltså någonstans när det är ett stort band och så här, då kanske man går över från lite mindre fippel till mera... Och när man lyssnar in då, vad behöver jag tillföra lite mer? Ja. Vad gör jag här? Exakt. Kan inte du, Axel, gå igenom lite upplägg? När du har ett beat till exempel, hur lägger du upp ditt spel utifrån beatsen? Ja. Det jag älskar med att spela såna här... trummor. Jag spelar ju massa olika, alltså min dröm när jag kör exakt som jag vill, då har jag ju hur mycket grejer som helst, och så kan man lite som en klassisk slagverkare, att man har ens huvudinstrument är att man har massa olika saker som man kan krydda med. Men det som är så jäkla grymt med congas, det är bara om man spelar ett superenkelt trumbeat, så kan jag få det att låta på 100 olika sätt bara genom att flytta något slag. Vi kan köra lite där någonstans. Det här blir liksom en... Det här kan ju vara vad som helst. Massa olika genrer och vibes. Det är någon sorts Motown-standard. Så kan man flytta slappen liksom. För att få en helt annan vibe. Och är det liksom, jag antar att du har lyssnat jättemycket på jättemycket musik. Eller liksom för att då veta vad som passar. Eller utgår du från bara från inspiration i dig och kör på feeling? Vad jag menar? Alltså det finns ju, när man har alltså så här traditionella konga musikstilar. Mm. Där väl ändå typ så här Motown går in också. Då finns ju ett sätt man spelar, och sen inom salsa och så här, det finns ju så här, du skulle aldrig spela så här. Men som så här, jag är inte salsa konnoisseur, så att för mig jag så här, folk salsa gubbarna vänder sig i graven, men man får göra lite som man vill sen när det blir pop och så vidare. Ja, just det. Och men sen absolut olika influenser och grejer. Och sen är det mycket så här liksom traditionellt konga spelar ju mycket så här split hand grejer. Ja. Alltså split hand är alltså... Alltså att du spelar typ med hela handen och sen med fingrarna. Just det. Den där grejen. Kör samma bit. Och det där är något sånt här Lenny Castro Toto-ish. Ja, just det. Och tänker du då att du vill vara en motpol till det som händer i trumsetet? Alltså att du inte liksom dubbar exakta accenter, utan att du vill lägga accenter någon annanstans? Det är ju typ de två vägarna man kan gå. Precis. Det är intressant att byta mellan dem. Mm. För det är asfett att bara spela. Om man känner superenkelt att släppa med virven, det är ju fett. Ja. Kör någonting. Thank you.
kan man också göra så enkla variationer på att man spelar med virveln. Och sen för att göra frasen två takter lång så flyttar man en släpp. Är det så du tänker ofta att du bygger lite längre fraser? Eller? Ja, det där... Min lärare som jag hade på musikskolan, Thomas Eby, snackade mycket om det där. Och bara, om du hittar en schysst figur, så här, hitta en enkel variation på den så du kan slänga in varannan gång, så känns det, ja, så blir formen på det du spelar dubbelt så lång. Ja, jag fattar. Och det där är intressant. För att om en trummis kör någonting som känns två takter långt, då kan jag köra någonting som känns kortare. Eller om en trummis kör liksom två takt, så kan jag spela fyrtakt. Just det. Och så blir det... För att få variationen i... Ja, men precis. Ljudbil. Snälla sådana liksom. Fattar. Men man kan ju spela typ som en salsa-grej över ett vanligt sån där bit också. Det är typ det här, det kommer väl... Det är väl därifrån den här grejen som jag spelar nu kommer typ. Tre... Det där är mycket. Jag har spelat den mycket. Ja, jag fattar. Kör fett snabbt bara. Tupat, kuppat, tupkat. Alltså drum and bass. Ja, men något sånt. Det där är liksom vanligt conga sound när det går lite snabbare. Du, kan inte du visa hur man kan gå tillväga när du liksom arrar upp en grej och lite så här, hur du kan tänka i underdelningar och så vidare? Jag älskar att vara drivande i arr och så här i band. Och det är så mycket av det som är gehör i att man hör så här, ja, men det här skulle jag vilja göra. Men gehör, det är ju som liksom, det är ju igenkänning. Du vet, du kan inte så här, ja, 13 minus 5. Så här, du kan, om du aldrig har hört det förut, även om du har bra gehör, så vet du inte, om du inte vet vad det heter, så vet du fortfarande inte vad det är. Så det är så mycket som handlar om att så här, internalize. Snyggt ord. olika språk liksom, eller vokabulär från olika stilar. Och men sen underdelningar typ, alltså man kommer långt på det. Men då är det så mycket så här, ska man få in kvintoler? Det jag gjorde när jag fick in kvintoler, det var bara att jag gick så här. Och så började jag, så ninnade jag kvintoler när jag gick och köpte nudlar liksom. Och nu, just nu i livet är jag svintaggad på offbeat-trioler. Och jag och Noah satt och lirade på det häromdagen. Vi kan visa hur vi gjorde då. För det är så här, det behöver ju inte vara musik. För det är det jag känner som är... kan vara farligt när det är så, allt ska låta så fett liksom. Det är så här är det senaste Instagram-fillet, så bara, ja, men det är ju skitnice. Men det är också att så här, bryta ner det till det absolut tråkigaste, omusikaliskaste och få in det som fan, och för sen, då får man alla byggstenar som man kan använda för att göra, hitta på sjuka grejer själv liksom. Men vi kör lite på det. Och så vidare. Nice. Och sen nästa steg, det är att bara göra enkla sekvenser av det. Att göra, dela upp det i två eller fyra liksom, så dunk dunk kaka dunk dunk kaka. Och sen kan man göra, ja, öva liksom 2 2 3 3 4 4 så här typ. Så att internalisera helt enkelt och spela och göra sådana övningar igen. Och det är ju inte musik. Det är ju bara för att få in det för att sen kunna göra musik. Kör något sån här. Få in det där som man har det. Då har man det. Och så kan man göra saker av det sen. Och sen i dubbla tempot. Ja, det där tycker jag är svinkul att öva på just nu.
Nice. Och det är... ju snabbare det går, ju svårare blir det, bara för att du har mindre... Alltså, är du lite fel och det där går sakta, då kan du komma undan med det. Ja, just det. Men sen så här, om du börjar så här, hamna på ett, på liksom en fjärdedel, då är det ju fel. Ja, just det. Det är spännande och kul. Mindre marginaler när det ja, går fort. Exakt, exakt. Men stort tack Axel Fagerberg och Noah Svensson för att ni kom till Trumhörnan. Det här avsnittet sponsras av Stockholm Stage and Music, Trumslagaren, Systrarna Alvebro, Studio 19 Stockholm, 200 kvadratmeter kreativitet, en perfekt plats för frilansmusiker med kontor och studio på samma ställe, Wacko Drums.